blåser det för vind idag. Det ger jag väl en fan i. Jag vänder inte kappan jag att fånga en orkan i. Vad rör det mig åt vilket håll vind blåser över lete? För in det i ditt protokoll och farsen åt helvete. Vad står du nu den dag som är i dessa galna tider? Så vitt jag vet står jag väl här och ser att tiden lider. Min hjärna är en boxningsboll, ett timglas för sekunder. För in det i ditt protokoll och dra ett streck därunder. Spion, kurir, pacifist, agent, hur vill du bli beskriven? Enligt ett annat dokument du visst gått på driven. Att man är satt under kontroll, det hör till vardagsrutinen. Med eller utan protokoll sitter man i maskinen. Där får du lära dig veta ut. Förlåt att jag bryter, men det rinner papper ur din trut. Du är en bluff som ryter. En fjärt i uniform var sen en humbug och inget mera. God vind om du får storm min vän. Farväl med dig passera.